Detta skulle bli min sista skolvecka någonsin. Och jag vet inte vad ni tycker om koltraster. Och jag vet inte heller varför jag i år har börjat hata deras ljud. I natt så vaknade jag av någonting, men jag kunde inte somna om för att det var en koltrast utanför mitt hus som satt och sjöng, vilket gjorde det så obehagligt. Och då kunde jag inte sova. Denna morgonen sov jag ganska illa och jag steg upp vid 6-tiden. Jag gjorde mig i ordning för dagen, packade väskan och började gå mot skolan, trots att det var 9.15 som jag började dagen. Jag tänkte att jag skulle gå en kompisjakt, men det var inte så varmt som jag trodde, så jag jäktade ändå till skolan. Jag fick vänta i flera timmar, men till slut så satte jag mig inne i A-team med mitt gäng. Idag skulle det vara en fotbollsmatch uppe på fotbollsplan där lärarna tävlar mot niorna, precis som förra året också. En av dem som skulle spela i vår klass var Theo. Vi fick sedan gå upp och titta på matchen. Douglas och tjejerna gick skilda vägar och jag var lite tveksam först var jag skulle vara och heja. Senare kom även radiopan, Noah, Jona och Theodor. Under tiden vi hejade på fotbollsspelarna så sparkade jag också ut andra bollar på plan helt utan anledning. Det var inget som man brydde sig om så mycket varför jag gjorde det, men under tiden gick Douglas och några vänner runt för att sälja chokladbollar. Vill du ha? Frågade han. Nej tack, men du gillar ju choklad. Ja, men inte chokladbollar, sa jag. Senare skulle vi gå tillbaks. Min klass gick in i A10 igen och då så skulle vi senare gå mot våra skåp för att städa dem. Man skulle sortera allt inne i hemkunskapssalen för att se vilket man ville behålla i skåpet och vilket man ville slänga, eller rättare sagt bränna. Jag valde att bränna alltihop och brydde mig inte om hur smutsigt det var i skåpet. För nästa gång någon använder det skåpet så är jag inte där längre. Men det fanns trots allt inget annat kvar där inne. Oscar, hur känns det nu att få gå en klass utan mig? Frågade Greta. Så sorgligt, sa jag djupt. Hon frågade också vilket gymnasium jag ska gå i. Och det jag misstänker som mest är LBS i centrala Göteborg. Jag tog sedan loss skåpsnyckeln från min nyckelknippa. Vad ska vi göra med nycklarna nu? Undrade jag. Vi får behålla dem ett tag, sa Douglas. Susanne kom sedan ut från salen och bockade av alla som hade ställt klart skåpen. Sedan fick vi gå tillbaka till A10. Där var Fredrik och han skulle samla in alla skåpsnycklar. Mitt gäng var först inklusive Marcus, men jag minns i alla fall att jag var efter Emilia och före Alma med att lämna in nyckeln för sista gången i skolan. Resten av mina timmar i skolan måste jag bära väskan på ryggen eftersom jag inte längre hade ett skåp att lägga den i. Vi fick sedan lämna rummet och gå och äta lunch. Jag gjorde det, men mitt gäng åkte iväg för att käka thai-mat, vilket jag inte är förtjust i. Då gick jag bort till A14. Där var Isak, ensam. Jag sa till honom att vi nu hade sett våra skåpsnycklar för sista gången i skolan. Och det sa han att han visste. Jag fick också vetskapen samma dag om att Hugo var sjuk, så därför var Isak ensam. Jag lämnade rummet och fortsatte strava runt i korridorerna. Sedan gick jag tillbaks för att jag hade tidigare fått reda på att vid klockan 1 skulle vi vara i infosalen och redovisa våra filmer som jag hade nämnt så mycket. Isak sa att han inte skulle orka att gå med dit och titta, så då bestämde jag mig för att visa mitt projekt som varken han eller Hugo hade varit med på utan endast jag, Nils och två andra i A14. Isak tyckte verkligen den var rolig och jag kände mig också väldigt taggad. Men nu var jag alldeles för stressad. Min telefonklocka visade tiden 11.55 när jag tog det för givet som 12.55. Så jag hade en timme extra rast med att vänta. Jag fortsatte gå runt i korridorerna och en annan gång kom jag in i A14 för tredje gången och mötte två stycken 06-or som hade varit mycket i A14 när de gick i nian förra året. De sa att de redan hade fått lov och var där och hälsade på. Jag berättade också att jag skulle börja sommarjobba under 2 veckor efter avslutningen på Frejaskolan. Magnus trodde att jag skulle jobba som lekledare för en massa barn, fast egentligen ska jag städa skolan, inte leka. Jag gick ut igen och senare kom mitt gäng tillbaks. Massvis med 07-or kryllade nu utanför infosalen för att vänta på att få gå in. När vi fick det så satt sig tjejerna i mitt gäng på en rad. Jag satte mig längst ut till höger på raden framför dem. Och det fanns också 2 platser lediga till vänster om mig. Jag ville ha mina grejer på den platsen. Trots detta så bad tjejerna mig att flytta mig några steg. Åtminstone så att jag skulle sitta bredvid Vihan i A-klassen. Men jag sa att jag tänker vara i fred och inte sitta bredvid någon. Lärarna hade 6 stycken pris till olika filmgrupper. Och endast deras filmer skulle visas.
Jag minns inte exakt vad alla fick för priser, men den första gruppen innehålldes Lisen, Stina, Molly och Mira från A-klassen fick sitt pris först. Grupp 2 innehöll Liam, Mons, Emil T och Daniel L ifrån vår klass. Grupp 3 var den bästa gruppen bortsett från mig. Den innehöll hela mitt officiella kompisgäng. Med Emilia, Douglas, Alma, Greta och Svea. Med var inte jag, Hugo eller Isak, utan istället Marcus och Olivia. Douglas vann ett pris i den gruppen för bästa manliga skådespelare. Grupp 4 och 5 var inte jätteintressanta. Och ska jag säga, vi applåderade jättemycket åt grupperna, deras priser och deras filmer. Jag också, men inte under 4 och 5. Så jag minns inte mycket från dem. Det sjätte priset var speciellt jämfört med alla fem företrädande. Alla de fem första fick varsin guldmedalj som pris. Men Fredrik i matte sa att detta var som ett Oscarpris som inte går till någon annan än bara en av de bästa de kunde ha. Och kan ni gissa vem som vann priset? Ja, det var jag som vann det. Jag hoppade upp och rusade mot scenen och tog emot priset. Jag hade vunnit en pokal och längst ner på en sida stod det Oscar är 9D och jag började dansa. Jag sprang sedan tillbaka till min plats och så skulle vi alla titta på min film. Emilia som satt bakom mig blev förvånad. Oscar, har du också gjort en film? Frågade hon. Ja, det har jag, sa jag och vände huvudet mot projektet. Efter filmen fick jag såklart ett publikjubel. Men jag bestämde mig också för att säga ett litet tacktal framför alla. Jag hade inte ens nämnt vem som filmade som mest i filmen. Så då var jag tvungen att säga det för alla. Men jag berättade även om att bakgrundslåten som är i videon påminner mig om en avslutningsfest och varför jag ens valde att göra en sådan film som alla nu hade fått se. Jag avslutar även med att säga: så nu när jag i princip var en av dem som vann ett pris för sin film, så kan jag väl säga att nästa år då 08:orna går här och kanske till och med yngre än så, borde göra ett nytt tema på sina sådana här filmer. Istället för att imitera lärare borde man göra en egen dag i sitt eget liv, vad man tycker som mest. Tack för priset allihop! Sedan skulle det även visas en film om när alla lärare är som elever. Matte Fredrik var huvudkaraktären och den klassen som främst nämns är våran klass. Sedan inser han att alla i personalen övar inför en låt att sjunga. Sedan börjar alla dansa och sjunga en låt som passar åt att alla vi nio lämnar skolan. Och den låten var en remix på Get Lucky av Daft Punk. Så efter den filmen bestämde jag mig för att lyssna på den låten i mina hörlurar. Jag frågade folk vilket projekt som var bäst och alla svarade på mitt. Så då kanske det ändå betyder att jag är Örnerhedsskolans största förebild. Jag gav även Douglas en kram för att vi båda två ska ha vunnit ett pris. Och jag fick massvis av gratulationer medan jag höll min första pokal någonsin. Douglas sa även att han vid ett tillfälle fällde en tår under filmens gång. Vi gick ut från infosalen och vägen förbi skåpen, dock utan att öppna dem. Noah Fager stod där och sa att han älskade låten som var med i min video. Det gjorde mig än mer tacksam. Jag gick ut från byggnaden och fick även gratulationer från andra elever som var på väg hem. Men jag märkte även att jag inte hade fått några gratulationer från tjejerna. Så jag vände om. Jag såg att Marcus och tjejerna var på väg till sina mopeder. Jag fick då mina gratulationer från dem också. Och jag tackade verkligen. Vi syns imorgon, sa jag till tjejerna och drog iväg. Ja, hej då, sa tjejerna och satte på sig sina hjälmar innan de alla med Marcus körde iväg. Efter att vi hade lämnat in skåpsnycklarna så behöll jag allting i min ryggsäck. Men pokalen höll jag hela handen på väg hem för att den var väldigt värdefull för mig. Men det värsta var nu att jag bara hade en dag kvar på mig att se mina bästa vänner.